Jag ska anpassa en funktion till de här värdena. och Jag vet också, det har jag inte skrivit ut, att det här är en linjär funktion. Och Då går jag till min räknare, Jag går till två statistik. och så ser jag Här har jag en massa siffror. Då vill jag ta bort dem. Så trycker jag på F6 till dess jag kommer till F4. här, delete all, trycker på den. Och Så trycker jag Ja, ta bort listan. Så ställer jag mig i nästa lista, ta bort allt, ja. Nästa lista, ta bort allt, ja. Och Sen låter jag min x-lista här vara lista 1 och y-värdena lista 2. Så jag skriver 3, 5, 11, 13. De här behöver inte vara i storleksordning. Utan det viktiga det är att man parar ihop dem korrekt på det här sättet. Så att den här parningen finns. Men däremot så skulle jag kunna stoppa in dem i min räknare i vilken ordning jag vill. Jag skulle kunna börja med 13 delat i 90 och sen 5 delat med 29. Eller sådär. Men nu har jag satt dem i den ordning de kommer så då måste jag också få den ordningen som de kommer. Då måste jag skriva 13 för den hör ihop med 3 Och med 5 5:an där har 29. Och med 11 så där har 72. Och med 13 så har 90. Så där. Då är jag klar med det. och Sen så trycker jag F6 här. Till dess jag kommer till kalk. Om jag bara vill göra en beräkning. Vill jag först se mina värden i en graf så trycker jag på F1 graf. Men nu vill jag beräkna. Så trycker jag F2 här. och så Sen vill jag välja då att min lista 1 ska vara mina x-värden. Och min lista 2 ska vara y-värden. Så då går jag här. Det är viktigt. Det får jag inte glömma. Så jag väljer sätt. Och så ser jag här, X-listan är lista 1. Men här ser jag att min Y-lista var satt till lista 3. Så då måste jag ändra det. Då trycker jag F1. Och så skriver jag en 2 för lista 2. Sådär. Och sen så trycker jag regression. Och så sen är det en linjär, så då är det X. Så jag väljer Ax plus B. Sådär. Och då får jag här att, eh, vi kan välja en annan penna här så att det inte blir rosa här. Y är lika med och Värdet före X det är mitt A så det är 7,56. 7,56X och mitt B-värde är M-värdet 9,47. 9,47. Så där har jag en funktion till de här värdena.